de första fyra raderna skrev jag med en sån där kaffe, så det gick bra. Så långt. Nu ska jag be att få sammanfatta en summering. Det är ju intressant bara det. Sen blir det. God morgon, kära vänner. Må ni alla nu står rediga. Dag två är här i konferens om sociala media. Jag hoppas det var bra igår på Casino Cosmopol. Jag hoppas ingen drattar ner i något alkohol. Jaha, då står man åter i sin rimerimundering och vill nu här summera våran backspegelsummering. Fem grupper var det. Och jag kan väl snabbt presentera dem. 1, 2, 3, 4 och slutligen 5. Och frågorna var följande, det kan jag bedyra. 1, 2, 3 och så sist då fråga 4. Och i den första utav dessa fina 4 frågor, det gällde om jag hörde rätt att skapa dialoger. I fråga 2 kom det sedan några snabba svar, hur kommunen sen kan göra infon användbar. Jag hörde inte riktigt, för min hörsel är modest, men det kom visst härifrån att Timrå, de är bäst. Och sen information att den inte bara ska vara glättig, det viktigaste är ju faktiskt att det ska vara vettig. I fråga 3, om jag nu kan läsa denna skrivning, det handlade jag tror om företagsrådgivning. Och det som jag då hörde tydligast, det är att man i Sollefteå är passé när man fyllt 23. I fråga 4 hängde jag faktiskt inte med. Då rimmade jag fortfarande jag på fråga 3. Men kort jag något om att alla som i salen sitter har chansen att bli ensamma ihop där ute på Twitter. Sen hörde jag Elisabeth säga att hon skuttar in på Obamas Twitter och sitter där och gluttar. Så kanske du Elisabeth kan kombinera Twitter med din idé om gluttar och så blir det mediet glitter. Jaha, det var väl allt för nu. Och därmed färdig är min backspegelsummerings sammanfattningsresumé.